Hej och välkomna till dagens jobbpodd. Idag är jag, Nina Hamrin från Curunova, och vi träffar entreprenören och numera kaféägare från och med den här veckan, Julia Norén. Varmt välkommen, Julia. Ja, tack. Hur har din dag startat? Den har varit bra. Jag tog ett dopp i Dalälven i morse för att vakna till lite. Wow. Vem är du? Vill du berätta lite mer? Ja, jag heter Julia och jag är 28 år och jag är född och uppvuxen i Dalarna. Och sen har jag flyttade till Stockholm när jag började gymnasiet och har flyttat runt lite. Och nu är jag tillbaka i Dalarna igen. Ja, vi har ju en gemensam bekant. Hon sa att hon sprang på dig i Japan vid något tillfälle. Ja, precis. Vi träffades i Japan där. Vi pluggade både två japanska. Hur kommer man in på något sådant? Ja, jag tror att jag i alla fall. Jag slutade gymnasiet och så började jag jobba. Och sen, jag vet inte ens hur jag fick den idén. Men jag bara typ fick den idén att att det vore kul att liksom flytta någon helt annanstans. Och någonstans där jag inte hade varit eller liksom inte hade någon aning om någonting. Och jag tror att jag flyttade därför att jag inte riktigt visste vad jag ville göra liksom, eller så. Och alltså det var väldigt bra för att jag fick ju verkligen väldigt mycket så här inspiration och man blir lite så här chockad när man hamnar liksom i en sån annan kultur. Typ. Vad är störst skillnad? Jag tycker nog att det är liksom hur mycket liv det är. Japaner tycker jag är ganska lika oss svenskar annars. Så här lite introverta och... jag tror vi kommer väldigt så här lätt överens, typ svenskar och japaner, för att vi är lite så här stängda och introverta typ. Kanske så här kalla länder eller någonting, men sen är det ju såklart alltså mycket typ regler som man inte kan om hur man beter sig mot någon som är äldre eller högre uppsatt eller så här, hur man pratar med någon som är äldre och sådana saker. Det är lite speciellt. Spännande. Du skulle kunna ha ett avsnitt om det också. Men vad jobbar du idag med då? Nu har jag ju precis öppnat mitt café. Det är det jag gör. Alltså heltid nu. Mer än heltid. Var någonstans ligger det här caféet? Det ligger i... Du reser i Sverige. Hur hittar man fram till ditt kafé? Ja, precis. By Hembygdsgård heter den här hembygdsgården där jag har kaféet. Och det ligger i södra Dalarna. Så det är väl ungefär 1,5 eller 2 timmar från Stockholm. Beroende på varifrån man kör liksom. Och Du öppnade i veckan, eller hur? Det var precis... Ja, precis. Jag hade min första dag i lördags och jag hade öppet lördag och söndag, men nu har jag öppnat i onsdags med liksom mina officiella öppettider. Hur kommer det sig att man får idén att starta ett café? Jag är nog en person som har liksom många idéer och sen så körde jag bara på den här idén. Och... Ja, jag har jobbat väldigt mycket liksom vid datorn och i datorskärmen. Och jag, när jag bakade i vintras så tyckte jag att det var jättehärligt liksom att göra någonting så fysiskt. Och jag kom på att det vore en väldigt mysig grej liksom att ha ett café. Och en rolig grej. Och
Jag har nog tänkt liksom på det förut också, men att det har kanske inte varit så nära i tiden just då. Och nu passade det väldigt bra för mig att köra på den idén, så det var väl på den vägen. Vad finns det på ditt café? Vad kan man njuta av? Ja, det finns olika bakverk. Morotskaka, bullar, kladdkaka, chokladbollar, en slags chokladtårta med strössel. Och så har jag mycket olika mackor. Frallor med salami brie eller brie och ostfrallor. Och så har jag räkmackor som är väldigt populära hittills. Det brukar vara klassiken. Yeah. Alla vill ha räkmackor, det är så himla gott. Yeah. Det är liksom det ultimata på något sätt. Ja, jag håller med. Det är typ, det vill man ju ha när man är på ett fik. Vad gjorde du, vad är det som har lett fram till det här? Vad har du gjort tidigare? Ja, jag har, ja, efter gymnasiet så flyttade jag ju som sagt, och när jag kom tillbaka så började jag sy i skinn, väskor och accessoarer. Och sen har jag, alltså jag har gjort lite olika saker i mitt företag liksom. Och jag har nog inte hittat liksom någonting, alltså någonting som jag har fastnat för, eller som har kanske för, alltså nu, först nu har jag hittat mer så här ett lugn i mig själv, så jag har nog varit lite så här, ja men typ testa grejer och sådär. Så jag sydde i skinn ett tag och sen började jag jobba med bitcoin, vilket passade bra för att jag ville flytta utomlands igen. Och sen började jag jobba som ljudtekniker och spela in ljudböcker samtidigt som jag gjorde musik. Och det var väl det jag gjorde nu senast. Det är ju en sån här person som utifrån sett man känner gör sånt som du brinner för. Eller sånt som du tycker är kul. Mm, ja, men det gör jag nog. Hur har det funkat för dig i livet? För jag tror att det är många, många där ute som har massa saker som man älskar och som man tycker om att göra. Men ja, man tänker inte att det är möjligt att jobba med det. Eller försörja sig på det. Ja. Vad har du för tips och tankar att säga kring det? Ja, alltså allting beror lite på vad man har för livssituation. Men jag har ju kanske valt att alltså så här, inte ha ett fast jobb med liksom en så här trygg inkomst varje månad. Och jag har ju typ kanske valt att flytta hem till mina föräldrar några månader och bara typ fokusera på det jag brinner för. Eller typ ja, när jag jobbade innan jag flyttade till Japan så sparade jag ju också alla mina pengar och kunde liksom leva på mina sparpengar och utforska vad jag verkligen ville göra. Och man kanske behöver, alltså det beror ju lite på vad man behöver, men det är ju helt klart möjligt att göra någonting man brinner för. Man måste nog bara hitta vad det är och sen så komma på om man är liksom villig att lägga ner allt jobb och all tid det tar. För typ som nu när jag har startat kaféet så är det ju inte bara att baka, utan det är ju jag har inte råd att ha några anställda nu liksom, så det är ju all bakning, all disk, allt runt omkring, all ekonomi, liksom all räkning och städning och inköp. Alltså det är så här jättemycket jobb liksom. Och om man verkligen vill göra någonting så är det mycket jobb, men det kanske också lönar sig sen om man verkligen fick göra det man vill göra. Och sen tror jag att det är viktigt också om man vill göra någonting man brinner för att inte vara rädd för att ta hjälp liksom.
För det är ju jättemycket att lära sig och liksom massa regler och massa grejer som man inte kan. Så ta hjälp av, ja, om man har kontakter eller om man hittar nya kontakter eller liksom kontaktar personer som har gjort det förut eller som jobbar med sånt här. Och ja, jag har ringt Livsmedelsverket liksom och så här kollat vad det finns för regler och sådär. Så ja, det är absolut möjligt. Bara man är villig att liksom lägga ner jobbet. Mm. Är man inte villig så kanske inte det är rätt. Alltså så kanske man inte brinner för det. Då kanske det är någonting annat man ska hitta. Okej, vad innebär det att starta ett företag? Hur gör man? Ja, alltså först måste man ju komma på vilken bolagsform kanske som passar en bäst. Och det är nog jättebra att ta hjälp. Alltså om man inte har alltså en sån bakgrund så är nog... Jag pluggade ekonomi på gymnasiet men jag har ingen koll på sånt där liksom. Så det är nog jättebra att ta hjälp från ett proffs som kan sånt. Och det är nog väldigt många som liksom vill hjälpa unga företagande. Och det finns ju jättemycket hjälp att få när man vill starta ett företag. Och så jag tror jag har haft mitt företag sedan jag var 21. Och sen har jag ändrat liksom i bolagsformen när jag har bytt inriktning på min verksamhet. Och det är också någonting som man kanske behöver ta hjälp av om man inte har koll på allt sånt. Men det är väl det första man behöver göra är väl att starta sitt företag. Och sen finns det ju oändliga möjligheter med vad man kan göra med det företaget. Och bara för att man startar liksom en kaféverksamhet i det här företaget så behöver inte det betyda att man inte kan göra någonting annat sen. Eller så här, man kan ju fortfarande ändra sin inriktning eller verksamhet. Så det är ju en frihet liksom. Mm. Är det så att när man har startat ett företag så måste man liksom hålla sig inom det? Eller kan man göra olika saker inom sitt företag? Nej, man kan ju göra olika saker inom sitt företag. Det viktiga är ju bara att man har angett rätt uppgifter till Skatteverket eller till alltså det som står liksom i bolagsordningen. Och sen är det ju vissa så här koder man behöver ange också och sånt där. Som det är viktigt att det är rätt, att man inte gör någonting annat med företag liksom som inte är tänkt att man ska göra. Mm. Har du själv varit arbetssökande och arbetslös någon gång? Jag har nog inte varit arbetssökande på det sättet att jag har liksom lämnat ut mitt CV och så försökt hitta ett jobb. Men nu innan jag startade kaféet så hade jag ju ett jobb som provmodell. Och mina kroppsmått liksom, när de ändrades så gjorde jag, eller valde jag att sluta jobba med det. Och den här idén med att starta kaféet hade jag ju haft redan i vintras. Och sen några månader senare så ändrades liksom min arbetssituation. Och jag skulle ju inte kunna jobba kvar med det. Och då blev ju det som en möjlighet för mig att liksom, ja, men verkligen genomföra den här idén med kaféet. Jag hade förmodligen inte haft liksom tid eller möjlighet till det annars. För då hade jag varit i Stockholm och inte haft liksom all den här tiden. Jag tror att jag har ju flyttat förut också och lämnat jobb också, men jag har
Jag har nog alltid lyckats liksom hitta in till någonting som, alltså, som passar ännu bättre liksom. Och jag tror man får nog ta det som en möjlighet liksom. Och det är ju möjligt att hitta jobb man inte ens hade någon aning om att de fanns. Och att också skapa ett eget jobb liksom, som jag gjorde mycket fett. Så har du några tips och idéer och tankar kring, ja, alltså, kring hur man ska tänka då till de som söker en ny sysselsättning för tillfället? Mm. Ja, alltså jag tror att det är väldigt bra att fundera på vad man är bra på och vad man liksom brinner för. När jag började jobba som ljudtekniker var ju, jag gjorde ju musik också och var väldigt intresserad av ljud och det, ja, men den världen. Och då började jag spela in ljudböcker och det var ju ett jobb som jag inte ens hade tänkt på att det finns faktiskt någon som typ sitter och spelar in alla ljudböcker. Och det passade ju superbra för mig då. Och ja, alltså fundera på vad man är bra på. Vad man, jag stänger av ljudet. Ja. Ja, men fundera på vad man är bra på och vad man tycker är kul. Och alltså idéer, det kanske är svårt också att liksom pressa fram en idé, men om man hela tiden är uppmärksam på, alltså typ om man gör någonting, om man liksom skriver någonting och bara, men gud, det här var ju jätteroligt och jag var typ bra på det här, då kanske man, om man är liksom uppmärksam, så bara, ja, man kanske är typ författare eller journalist, vore typ någonting jag vill testa på. Alltså det finns ju säkert jättemånga grejer man är bra på som man inte har någon aning om liksom. Och ja, jag tror på att vara uppmärksam och sen liksom hitta det man är bra på, det man brinner för och sen någonting som också behövs i samhället. Då har man ju verkligen en superbra idé. Och det kan ju vara bra att liksom inte begränsa sig själv för mycket heller. Att inte bara, jo, men jag är ljudtekniker så att det är det jag ska göra. Eller typ att man liksom är, ja, öppen för olika grejer. Och nästan allting går ju att lära sig nu. Ja. Man behöver ju inte plugga i typ 5 år för att göra massa saker. Eller för att lära sig någonting nytt. Nej. Sen är det ju vissa saker som tar längre tid att lära sig. Och vissa saker som... Så det beror ju helt på vad man har för situation. Om man har någon typ form av inkomst kanske är lättare att lägga ner, alltså lära sig någonting som tar längre tid. Men har man en talang så är det ju kanske bara att köra igång. Ja, jag tänker också, för du beskriver, det är ju mycket jobb man får göra själv och man får göra lite obekväma saker och så vidare. Men jag tänker att det kanske gäller precis allting som, ja, man gör i livet. Så ja, kan man lika bra kanske göra saker som man längtar efter eller skulle vilja göra och prova på det. Men många gånger tror jag anledningen till att man inte gör det är att man kanske tappar den där drömmen som man har haft. Vad ska jag drömma om det där inte är kul eller inte är min grej eller om jag inte är bra på det? Mm. Ja. Men jag hör ju på dig att det kommer massa nya idéer och tankar vartefter som man har satt igång någonting. Ja, och om jag kan ju också vara liksom rädd för typ så här, ja, men tänk om det inte är min grej att ha ett café. Men man kan ju testa och så får man se. Man behöver ju inte liksom bestämma att det här är det jag ska göra resten av livet. Utan man kan ju testa ett tag och se, antingen så är det ju typ min grej eller så är det inte det. Man behöver inte liksom bestämma att jag ska göra det hur länge som helst. Nej. Hur har det gått den första veckan nu av premiären på caféet? Mm, jo, men det har gått
att det gick väldigt bra. I helgen var det supermycket folk. Så det var dels var det liksom en friluftsgudstjänst ute i trädgården på lördagen. Och då skulle vi fixa fika till de som kom. Och det var ju mer än dubbelt så många liksom som var anmälda som kom. Så vi stod liksom och bara typ jobbade hur snabbt som helst. Och typ svetten bara rann. Och vi försökte bara få ut liksom allting. Min mammas kompis var på besök. Så hon fick ju hoppa in och typ mamma fick hoppa in. Och min kille och så här. Alltså vi bara stod och liksom jobbade hur mycket som helst. Och sen på söndagen så hade jag inte heller tänkt att det skulle vara liksom så många som kom. Men och det var rätt lugnt först och sen så kollade jag ut och då var det typ en jättelång kö. Och alla beställde de olika mackor och jag bara typ, oj vad oförberedd jag var. Men det är ju sånt man, alltså det var ju jättekul och stressigt. Och alltså vi svettades och jobbade supersnabbt. Men, jag kan tänka mig att det dyker upp situationer som man inte har kunnat förutse hela tiden. Ja. När det är liksom nya saker man gör. Ja, precis. Men det är roligt. Ja. Det är jättekul. Vad ser du dig i framtiden? Jo, men jag har ju fortfarande alltså, många drömmar som känns långt bort. Och som är liksom svårare att uppnå än det har varit att så här, faktiskt genomföra den här kafédrömmen. Som är liksom, kräver mycket mer erfarenhet kanske och liksom kunskap och jobb. Och som jag hoppas liksom kunna förverkliga någon gång i framtiden. Och hur gör du då? Tar du och pluggar under tiden nu? Du har kafé eller? Ja, jag försöker nog. Alltså jag älskar ju att plugga saker om det är någonting jag är väldigt intresserad av. Och då slutar jag ju liksom inte kanske läsa om det eller så här, eller lära mig om det fast jag håller på med kaféet. Och jag, just nu i början har det tagit väldigt mycket tid med kaféet, men så fort det lugnar sig så kommer jag nog fortsätta liksom jobba med mina andra drömmar och mål och liksom lära mig de sakerna och se vad jag behöver göra liksom och vad jag behöver lära mig och allt sånt. Hur tar du dig förbi det här liksom nybörjarstadiet? Det är ju jättejobbigt att liksom inte vara bra på någonting också när man ska ut där och vara offentlig på något vis. Ja, alltså det är ju verkligen jobbigt. Jag vet inte riktigt. Vad har man för verktyg och liksom, vad tar du till? Igår så misslyckades jag med några frallor jag bakade och alltså jag kände ju det som, alltså, som att liksom som att det var ju den värsta grejen som någonsin hänt typ just då. Men jag vet inte, då ringde jag ju min kille och han bara, men baka nya frallor. Och jag bara, okej typ. Jag tror att det kan vara bra att liksom ringa någon som, för ibland, ja, om man är liksom i någonting så kanske det känns så jobbigt. Fast utifrån sett så är det bara, men alltså det där är ju inte hela världen. Ja. Det är liksom, man är nog väldigt hård mot sig själv. Ja, jag tror det också. Överlag så tycker jag mig uppleva att vi är väldigt hårda mot oss själva. Ja, alla har väl det lite i sig. Och sen kanske man får separera sig själv lite grann ifrån typ den produkten man gör. Jag har gjort mycket musik och det är också så här, känns väldigt intimt och känsligt. Och bara tänk om någon tycker det här är dåligt. Men sen så bara, om jag separerar liksom, det är inte jag som är dålig. Det kanske är någon annan som har liksom en annan smak. Och, som har dålig smak? Nej. Nej men så, alltså man får helt enkelt separera sig själv lite grann från det man gör. Och alltså det är ju så med allting. Det finns ju inte, alla kommer ju aldrig älska liksom
allt man gör. Det skulle ju vara jättekonstigt om alla alltid var jättenöjda liksom. Det finns väl alltid någonting man kommer misslyckas med, och då är det ju bara att ja, men fokusera på att göra det bättre nästa gång eller liksom. Ja, men jag tycker mig höra liksom att driften eller längtan efter att få göra och vara i det du tycker om är större än en rädsla typ, för en rädsla för att bli dömd kanske. En hur det ser ut utifrån också. En att passa in. Jag vet inte, man kanske känner att man måste passa in och man vill känna att saker ska vara så himla bra från början. Jo, men det är nog någonting också som man lär sig under tiden, för jag var nog mycket mer rädd för att inte passa in eller att så här, bli dömd eller liksom att så här, inte göra, alltså jag var väldigt mycket mer rädd för det förut. Man lär sig nog att så här, lyssna mer på sig själv och lyssna inifrån, och alla går ju inte samma väg. Jag trivs inte jättebra i liksom skolbänken. Jag kanske är liksom instängd. Och alltså om det är någonting jag är väldigt intresserad av, då tycker jag att det är jättekul. Men det här med online-kurser och så har passat dig? Ja, det är väldigt bra. Det passar jättebra för mig. Just för också att jag kanske inte... jag gillar inte heller att vara fast liksom på samma plats eller liksom så här, jag har nog flyttat ganska mycket och man utvecklas ju också, så nu är jag ju mer stilla av mig, men man hittar ju sin grej liksom. Ja, och jag tänker också att det man kanske nu när du har gjort massa saker och prova på och så där, att man lär sig att det finns en struktur i det här också av lärandet. Jag tänker det är liksom logiskt att saker och ting första gången inte är perfekt. Liksom man kan inte vara det. Det är lite som att göra pannkakor. Alltså första pannkakan. Jag vet inte hur många lyckas med en perfekt pannkaka den första laggen. Liksom. Det är, men den är ju lika god. Ja, den är inte lika snygg liksom, som kanske den andra eller den tredje så här, när man har kört igenom. Liksom. Så det är ju lite så med allt. Att, och känner man till det så kanske inte det första jobbiga liksom, utifrån sett som inte är helt perfekt är lika jobbigt att ta sig igenom, för att man vet att ja, men nästa gång så har det utvecklats eller kommer låta bättre, kommer se bättre ut. Och så är det med de här poddarna också. Jag vet att när vi börjar det är jätteroligt att titta på de där första poddarna. Ja, det kan jag tänka. Det är som tomtar, och det gäller fortfarande att ja, men ibland lyckas inte tekniken och ibland ser man bara halva ansiktet, eller så är ljudet sämre. Ja. Och på ett sätt är det ju faktiskt lite kul i efterhand. Ja. Alltså det är som allt, man lär sig ju liksom under tiden. Ja. Så det är väl precis, man kan ju skratta åt det i efterhand. Att, ja. Och det är väl det som är grejen med misstag också, att man får inte ta dem för hårt. Utan det är en del av liksom hur man lär sig. Och hur man utvecklas. Om man bara är perfekt hela tiden så blir det ju alltså finns det ju ingenting att utveckla eller någonstans att bli bättre. Har ni som lyssnar några frågor också? Ni har ju möjligheten att skriva där i chatten. Det vore jättekul om ni också bidrar till frågor som ni har nu när vi har Julia live. Det är perfekt. Vad tror du då med kaféverksamhet? Vilka dagar går ett kafé bäst? Ja, jag tror att det är helgen som går bäst. Helt klart. Och kanske... Ja, jag är öppet onsdag till söndag. Och min första onsdag hade jag inte så mycket kunder. Igår hade jag ganska mycket kunder. Och ja, helgen var ju jättemycket kunder. Och sen så är det ju säkert under semestern kanske det kommer liksom på vardagar och så också. Men jag tror att
det är liksom torsdag till söndag kanske som är mest folk. Hur har du tänkt kring läget på café? Ja, alltså, ja, det är ju... Jag har ju varit lite osäker på... För att det ligger ju ute i en by. Och det är 23 kilometer ifrån Avesta som är liksom den närmsta stan. Men det är ändå... Det finns liksom en camping i närheten. Det finns... Alltså, så att det är... Man passerar ju... Alltså, vissa passerar det här och stannar till. Och sen tror jag att... just att det är en hembygdsgård som är liksom, det är en fantastisk miljö och liksom ett jättefint historiskt hus och det finns ett litet museum där och det finns en hemslöjdsbutik. Så att jag tror att det hade kanske varit svårare att bara ha ett café. Även om det finns ett till café här i byn som har liksom... De har jätter också. Så att, alltså, om man har lite av en inriktning så är det fler som vill liksom komma och besöka. Det är nog svårare att bara ha ett vanligt café så här långt ut på bygden. Men det är väldigt uppskattat just här i den här byn. Och det var ju det jag kände också att alltså för liksom jättelänge sedan fanns det ju mycket mer saker här. Det fanns ICA-butik och det fanns lite så här dans och så här, alltså så här, det var mer saker som hände och det var lite det jag ville få tillbaka också, att det finns någonstans man kan gå här. Mm. Hur jobbar du med sociala medier för att synas? Ja, jag har startat en Instagram och jag har inte hunnit göra någonting än. Och nu har jag främst liksom den här hembygdsgården har en Facebook och jag har delat liksom lite grann via min egen Facebook, men mer än så har jag inte hunnit. Annonserat lite i tidningar också bara här ute. Mm. Och jag har byggt en hemsida som är nästan klar och just det här med sociala medier är väl under uppbyggnad. Så det har med varit de lokala tidningarna och ställena nu. Mm. Kommer du ha live musik eller kör du någonting av din egen musik nu när du har ett offentligt rum också? Alltså att ha lite så här live musik, det är ju verkligen en plan jag har. Och sen får jag se... det blir svårt att köra min egen musik när jag också jobbar liksom med kaféet. Men kanske någonting vore kul. Mm. Sen är jag främst intresserad av liksom elektronisk musik och mer ljudkonst och techno. Och det passar ju inte heller så jättebra på hembygdsgård. Nej. Men helt plötsligt får du göra ny sorts musik. Ja, jag gör ju mycket lugnare musik också och lite så här, ja, men vi får se hur det blir, men jag kommer absolut ha liksom andra som kommer att spela. Ja, vad modig du är som gör massa saker och provar på och jättehäftigt. Jag kommer att ta en tur upp mot Dalarna med anledning av en annan som jag lärt känna under året också som har utställningar i Dalarna. Så att jag kanske kommer att titta förbi på kaféet också. Ja, spännande. Då får jag bjuda på en bulle. Mm. Tack så mycket för att vi fick låna dig. Och, ja. Jag önskar varmt lycka till. Och ja. Jag hoppas få se mycket mer av dig i framtiden också. Ja. Vad det gäller musik och ljud och kaffe. Mm. Ja, tack. Det var superkul. Ha det så gott. Detsamma.